Sillipasta. Sille. Det är sille. Det är sillipasta. Jättestark. Oj, nu ramlade det. Jättelöjligt. De här sakerna. I will try if the pasta is ready. Al dente. Man kunde konstatera att det åtminstone en gång har varit urin. Men det kanske... Kniven var en gång i kniven till. Och nu så ska vi gå på upptäcksfärd i studion. Genom den här dörren har många människor gått. Är det jävligt alltså? Kan jag? Men grejen är... Jag köper den jävla skiten, va? Orallösning. Leta som en jävla spoling efter anallösning, va? Men... Nej, har vi inte sån? Vad fan har vi inte det för så? Nej. Det är traditionellt. Dagens ilandsproblem. Hur man får i sin gitarr i Porschen. Nej, det går bara. Det kommer inte gå. Nej, men ta in den så tar jag den. Tyvärr alltså. Jaha, ja. Precis. This is the museum in Dublin. As you can see, it's speaking already. Det är själva mastertejpen. Här har vi mastertejpen. En kanal som sticker ut här. Vi kommer att mixa till den sen. Man kan inte skicka en sån mastertejp till Tyskland med en kanal ute. Can you give me a ride?